På tal om val är serien som inte går att stoppa. Vi rullar vidare. Vi träffar ju Växjös politiker, toppolitikerna i Växjö, för att gräva ner oss i deras politik och hitta en väg ut för er väljare så ni kan göra ett enklare beslut och kanske ert rätta beslut. Idag, nytt program, ny representant från politiken, och idag har vi Andreas Olsson från Centerpartiet, så jag tycker vi tar in honom direkt. Titta här! Så, Andreas Olsson, nere i fåtöljen på plats. Ja. Hjärtligt välkommen till. Tack så mycket. På tal om val. Du, vad har du gjort idag? Jag har suttit på stan vid valstugan. Vi har smygöppnat den lite. Premiär imorgon klockan 11, så då får man gärna komma till vår valstuga och besöka oss i Centerpartiet. Just det, de är ju på gång nu. Och jag tror när man kan se detta programmet så är ni ju varit ett par dagar. Vad förväntar man sig i en valstuga? Vad kan man göra där? Ja, där kan man träffa oss politiker. Ställa sina frågor, vad som är liksom dina frågor, få material, så det finns alla förutsättningar för att få en väldigt bra genomgång av en kommunpolitiker, eller träffa mig. Ja. Står du där liksom 24-7 eller hur? Nej, det gör jag inte. Nej. Jag försöker faktiskt stå där ganska sällan, för jag är ute runt mycket och knackar dörr och träffar väljare på många olika sätt. Ja. Så jag finns runt i hela kommunen. Nästan hela tiden. Hur funkar det? Jag var nyfiken på att knacka dörr. Mm. Det är ju en gammal hederlig tillvägagångssätt. Ja, men de stora partierna har gjort det sedan ganska länge tillbaka. Vi provade lite i förra valet, men nu kör vi ganska intensivt med dörrknackning. Men du, vi har ju en liten ledstjärna i programmet, och det är ju, vi försöker ju, som vi har sagt tidigare, hitta en väg genom den här snåriga djunglen som vi kallar det, politiken. Mm. Det är ju inte bara lokalt med överlag, men vi siktar lite lokalt. Hur tycker du man som förstagångsväljare kanske då framförallt ska tänka? Hur ska man hitta sin väg fram och vad man ska rösta på? Ja, man ska väl börja med liksom skanna av läget ju. Det finns ju många olika sätt. Vi finns ju alla sociala medier där man kanske då brukar hänga. Men läsa tidningen, läsa olika riksmedia, kolla tv och så. Sen finns ju de här valkompassarna. Det kan ju vara en ingångsport till att nu bli lite mer nyfiken och fundera på vad man tycker och tänker. Ja. För att sen förhoppningsvis söka sig vidare, så man inte bara förlitar sig på den där valkompassen, utan man gör ett litet detektivarbete och landar in i vad som passar en bäst. Ja. Och förhoppningsvis är det Centerpartiet. Exakt. Är det så? Centern, mitten. Vet man inte vilket håll man ska gå, då är det bäst att gå i mitten, eller? Nej, det är väl snarare så att står man på båda fötterna rejält förankrade, så står man ju rejält i mitten ju. Så det är väl snarare att det finns en trygghet i mittenpolitiken som Centerpartiet står för. Ja, just det, där är filosofin kring det. Alltså. Ja, det. Ja, så kan det vara. Men liksom, det finns ju en bred spektra. Vi är ett liberalt parti. Ja. Så det är de liberala värderingarna och den grundsynen som man får om man röstar på Centerpartiet. Men om du backar då, för det är ju faktiskt så att du är yngst bland, vad säger man, inte veckopolitikerna kanske överlag, men över toppnamnen? Ja, över mina kollegor i kommunstyrelsen och så är jag ju yngst av första namnen. Ja. Oliver är yngre än vad jag är, men. Just det. Hur märks det? Känner du av det i debatter? Och? Nej, det skulle jag väl inte säga. Jag har ju varit med nu i 4 år i liksom toppolitik som först gruppledare och nu som kommunalråd. Så jag har väl gått in i det hela. Jag märker att det är ingen sak som handlar om min ålder åtminstone, utan jag tycker att jag är väl påläst och ibland har jag bättre koll på än vad de har, oavsett vilken ålder vi har. Är du bäst på sociala medier bland kollegorna? Nej, det är jag inte. Jag är en amatör i sociala medier. Jag försöker jättemycket vara i sociala medier och sådär, men nej, jag är nog absolut inte bäst. Nej. Men du har ju en annan bakgrund också, och du pluggade ju på universitetet och det var till lärare. Lärare, just det. Jag är ju idrottslärare och historielärare på gymnasienivå. Växjö är rätt stad för dig när det gäller friidrotten. Ja, det är helt fantastiskt. Hela arenastaden. Jag halkar ju lite tillbaka in i friidrotten som ledare här i Växjö. Man kunde ju inget annat när jag kom in och fick se den här friidrottshallen.
det är ju Sveriges finaste och bästa, så det, då var man tvungen att engagera sig lite till i friidrotten. Ja, såklart. Ja. Och du, om vi stannar där, nu är vi i Växjö, det är den politiken som ska drivas framåt, eller den politik används för liksom, mm. att driva Växjö framåt. Och vi har ju återigen, för att liksom försöka förenkla för väljarna, så tänker vi sammanfatta lite under vårt samtal. Mm. Som vi ska på någonstans få ihop till 5 punkter. Och det kan någon lägga i någon grafik här i skärmen för kidsen att se i på YouTube. Mm. Så vi får gemensamt komma ihåg då att sätta upp de här punkterna. Är det någon redan nu som du tycker att den här måste ligga så tidigt som möjligt när vi pratar? Ja, vi har ju våra hjärtefrågor såklart ju. Så ska vi börja någonstans, så kan vi väl börja med jobb och företagande. Vad betyder det då? Jobb och företagande är ju tillväxtmotorn för vår kommun. Ska vi kunna fortsätta utvecklas, fortsätta bygga Växjö så som vi önskar och vill, så behövs ju tillväxten. Att det kommer fler jobb, att fler kommer arbeta, att fler flyttar hit. Och då behöver vi locka hit fler företag. Det är liksom basen för att kunna fortsätta utvecklas, det är att vi har en ekonomisk tillväxt. Är det samma sak som att bli större också? Alltså rent yta liksom? Ja, alltså kommunen i sig har ju sin geografiska gränser. Men absolut, vi tänker oss fortsätta att Växjö stad växer. Men det fina med Växjö är ju att både staden samtidigt som landsbygd och tätorter växer. Så hela kommunen kommer att vara med på en fantastisk tillväxtresa även framåt. Finns det en krock där då? Om man har en politik som pratar om företagande och näringsliv, man ska växa som stad. Sen är ni ju väldigt värna om landsbygden. Mm. Finns det en koalition där? Nej, det går hand i hand. Mycket av det som händer på landsbygden är ju just företagande. Det är ju liksom det som är grunden för det hela som kommer göra att även landsbygden bidrar. Ja. Och kanske ibland ännu mer än vad staden gör. Det är ju där liksom livsmedelsproduktionen och de här basläggande delarna byggs upp för att kunna ha staden snarare. Ja. Så vi behöver likväl staden som vi behöver landsbygden. De går hand i hand. Och om man då som förstagångsväljare tänker, ja, men okej, företagande är bra och jag vill bli egen företagare. Vad rent konkret skulle kunna vara enklare då för en 20-åring exempelvis startat företag? Eller vad är det för... Vad är det för satsningar man vill göra? Lokalt här så ser vi ju till så att många unga möts av företagandet i skolan. Redan med UF till exempel. Ja. Där vill vi se till så att alla, oavsett vilket program man har, gärna går igenom ett så kallat UF-år. För vi vet hur mycket det bidrar. Oavsett om man ska starta ett företag eller inte, så har man en fantastisk utvecklingsresa med ett UF-företag. Mm. Sen handlar det mycket om att skapa förutsättningar rent generellt för ett gott näringslivsklimat. Vi vill införa en så kallad servicegaranti där man sätter ett visst antal veckor för ett bygglov. Att ha 4 veckor på dig att få ditt bygglov. Därefter ska vi börja sänka avgifterna för att det ska bli tydligt och klart. Vad kan du som invånare eller företagare kunna förvänta dig av kommunen? Så att det finns alltid en bra dialog emellan. Kommunen ska helst vara obemärkt, så få hinder som möjligt, utan man ska kunna köra på och driva sitt företag. Och jobben då? För det, nu pratar vi företagande. Hur kan man... behöver vi mer arbetskraft i Växjö? Eller? Det behöver vi. Vi har absolut arbetslöshet, så det går ju att försöka hitta matchningsvägar. Men vi behöver också få folk att komma hit, och vi behöver framförallt gå och knacka på dörren hos vissa företag så vi kan locka hit dem. Vi ligger ju inte längs E4 eller kring någon kustremsa eller så här som kanske gör att man blir mer naturligt kommer till, utan vi behöver försöka locka och dra hit företagen för att skapa den här jobbtillväxten. För det ska vi komma ihåg, det är ju inte kommunen eller vi politiker som skapar jobben, utan jobben skapas i de små och medelstora företagen. Men där ni sätter grunden på något sätt? Ja, vi kan sätta till och framförallt se till att skapa bättre förutsättningar så vi inte slår hinder för företagen. Ja. Mm. Och det här kanske inte du kan svara på, men jag tänker, du stannade ju som student kvar. Varför gjorde du det? Ja, för det är en helt fantastisk kommun. Här finns ju allt du behöver. Varför ska man lockas efter en storstad eller liknande? Här finns allt, kanske lite mindre format. Men här finns kulturen, här finns idrotten. Här finns liksom närheten till naturen. Och man slipper de här extremt långa bilköerna som man har i de större städerna.
Vad kommer man märka för skillnad då med er politik? Jag tänker, du sa du bor på landsbygden och där finns ju mycket hinder idag. Det finns inga affärer kanske, kollektivtrafiken. Där behöver ju digitaliseringen vara med på ett spår ju. Sen behöver vi se till så den allmänna servicen finns och kan finnas. Vi är väl ändå en kommun som har väldigt mycket landsbygdsskolor exempelvis. Det vill vi se till att behålla. Många har lite år på nacken och behöver renovera. Så där behöver vi ha en tydlig plan för hur vi kan vidareutveckla våra landsbygdsskolor. Det kanske inte har med detta att göra, men jag läste något, grön stadsby är någonting ni slänger med. Ja, slänger, men vi har ett koncept vi kallar för grön stadsby. Ja, vad är det? Berätta. Det är en exempelstadsdel. Man kan säga som en bomässa. Vi vill testa och bygga upp en grön stadsby på ett ställe. Där vi tar dit akademin, alltså olika universitet, forskare, företag, massa nya idéer på ett samlat ställe. Och så kokar man ihop det och sen tar man lite skvätet av centerideologin och kallar det för grön stadsby. Där vi tar det bästa från landsbygden och bästa från staden och samlar det på ett och samma ställe. Mm. Så det är ju hållbarhet som genomsyrar allt i de delarna. Är hållbarheten också en jättefråga om vi pratar om fem punkterna exempelvis? Ska den vara med där? Ja, det är klart att hållbarhet ska vara där. Men om vi börjar med jobb och företagande så kan vi glida över på välfärden. Välfärd, för om jag pratar om att behoven av tillväxt så är det ju för att kunna leverera en bra, säker och god välfärd. Ja. Och det gäller ju i skolan, att vi har den bästa skolan som vi kan tänkas erbjuda. Och du som har jobbat i skolan till och med i kommunen, hur mår skolan? Nu var det 2 år sedan, men vi kan väl ta något mått därifrån. Jo, men skolan mår ju helt okej. Det finns alltid saker att skruva på och göra bättre. Vi gör ju till exempel nu större satsningar på elevhälsan. Både för innevarande år och kommande år är ju planerat för ytterligare satsningar på elevhälsan. Där är ju en sån del som vi har känt att där behöver vi satsa lite extra. Sen vill vi ju se till att skapa förutsättningar för till exempel de här sommarlovsskolorna har ju varit jättebra och framgångsrika. Okay. Om man liksom behöver lite extra... Om man behöver lite extra tid och plugga så ska man kunna gå lite på sommarlovet och kanske få upp det där betyget eller i alla fall säkra upp så man sedan kan ta sitt betyg och så. Men man skulle kunna tänka sig också att de som har väldigt lätt för sig skulle kunna göra vissa delar av en kurs för att kunna ta ytterligare steg i sitt utbildande. Ja, just det. Men fokus är ju för att få upp betyget. Sen finns det ju fler satsningar. Vi behöver mer rörelse i skolan till exempel. Så att ungdomarna orkar genom sina skoldagar. Det finns ju tydliga bevis på att rörelse skapar de förutsättningarna och minskar psykisk ohälsa. Tycker du för lite idrott idag? Ja, idrott och hälsa som ämne i skolan tycker jag det är lagom. Mm. Men sen behöver vi nog mer organiserad idrott eller rörelse på skoldagen. Ja, det är ju lätt hänt att den där telefonen kommer upp och man sitter och spelar på den och man sitter inne. Ja, ja. När du och jag var små så fanns ju inte de här mobiltelefonerna på samma vis lika utbrett ju. Jag vet vad jag gjorde då? Nej. Då var, nu vet man fick välja på idrotten. Då tog jag alltid tennisen. Den låg ju bakom idrottshallen. Och gympaläraren var ju inne i hallen för där var de flesta ju, för det var kallt ute. Då kunde man ta det rätt lugnt ute på tennisbanan. Ja, han hade säkert koll på det också. Men jag tänker mer på rastaktiviteter och liknande. Ja. Där var vi nog lite mer i rörelse än vad barn är idag. Det syns ju i forskningen och liksom, då behöver vi se till att organisera upp lite mer rörelse så man möter rörelse varje dag i skolan. Men också kulturen. Vi behöver ha mer kultur under skolåren för att det är också efterfrågat och positiva effekter för eleverna. Ja. Okej, och detta sammanfattar vi i välfärden nu? Så nu... Ja, vi kan ju prata mer välfärd också om du vill. Men för, det gäller ju för, även för bredare. Om man är sjuk och så ska man ju känna att det finns förutsättningar för en god välfärd inom vården och omsorgen. Ja, och det har vi ändå haft utmaningar. Nu har det varit pandemi och vården har gått på knäna. Vad kommer krävas? Alltså, vad skulle ni vilja göra annorlunda? Ja, men det krävs ju vissa krafttag, så är det ju bara. Vi får ju ta utgångspunkt ifrån pandemin. Det finns ju personalbrist. Vi behöver se till att bli en bättre och attraktivare arbetsgivare.
Men vi behöver också se till så att vi får fler in i våra vård- och yrkesutbildningar i gymnasiet. Så att fler söker sig till de här yrkena. För det är framförallt bristen på personal som är den stora utmaningen framöver och är redan. Vill man jobba i vården? Finns det liksom en återväxt där? Eller är det jo, där? Men det såg man ju när pandemin ställde in vissa delar av restaurangnäringen och så vidare. Så sökte ju sig folk mot vården och testade på åtminstone. Så det finns nog en viss vilja att kunna hjälpa sina medmänniskor. Att det är ju grundläggande av ett behov vi behöver ha. Sen behöver vi som kommun bli bättre på att marknadsföra, komma in tidigt med studie- och yrkesvägledning så man möter olika former av yrken. Så man får en uppfattning av vad det är att vara vårdpersonal. Mm. Och sen får vi skruva i förutsättningarna, arbetsmiljön och liknande för att det verkligen ska vara attraktivt att jobba inom de offentliga yrkena som ett vårdyrke är. Mm. Ja. Nu, vi har två punkter då. Vi har jobb och företagandet. Mm. Vi har välfärden, skola och omsorgen. Innan vi tar de andra tre. Jag tror dels har vi en fråga från publiken, tänkte jag säga. Digitala publiken. Ja, trevligt. Med stigande elpriser, som på vissa tider innebär att det är lika dyrt att ladda elbilen som att tanka bensin. Hur har ni tänkt omställningen till fossilfritt ska gå till? Kanske en rätt riksfråga där. Men... Ja, men jag kan svara en del. Rent omställningen, där behöver vi alla ta ett rejält tag. Vi behöver se till att skapa förutsättningar både på kort och lång sikt. Många pratar ju gärna vitt och brett om kärnkraften. Mm. Och sen så sätter man armarna i kors och tycker att nu har man löst problemen. Absolut, många av problemen har man löst, men de är kanske 10-20 år bort i tiden. Mm. Det är ju här och nu vi har det, det är elräkningarna, det var väl idag det skulle vara 4 kronor i elpriset. Det är ju fruktansvärt, det är inte bara svettet av solen utan av elräkningen också. Vi behöver all energi, mer solceller på våra olika tak. Min första motion i kommunfullmäktige var att vi skulle se till så att vi fick fler solceller på alla kommunens offentliga byggnader. Mm. Vi har tagit vissa steg men vi kan bli ännu bättre. Vi ser tack och lov framväxten på de privata fastighetsägarnas hus och framförallt villaägarnas hus att det växer till med solceller. Det är jättebra in i nätet. Vindkraften är ju utskälld, men vi behöver vindkraft. Vi behöver se till att sätta det på ställen där det är strategiskt bra. Där det stör så lite som möjligt, gärna ute till havs. Men även som i Växjö kommun kan man tänka sig vindkraft. Men det behöver finnas incitament också att de som får vindkraften i sin närhet också då får ta del av pengar ifrån de här vindkraftsbolagen och vinsterna ifrån den energin som finns. Mm. Så det är många olika steg för att skapa energi på kort sikt men också då på lång sikt. Jag vänder mig inte mot att vi kan utveckla också kärnkraften längre fram. Men som sagt, med 20 års perspektiv så behövs ju saker göras här och nu och inte bara förlita sig på en kärnkraftsutveckling. Sen ska man komma ihåg, elbrist har vi inte i landet utan vi exporterar ju el. Det är ju elöverföringen så vi behöver ju få bättre med elsystemet och elnätet så att vi får effekten ner och runt om i hela Sverige. Okej, är det infrastrukturen som är dålig? Ja, just det. Men på tal om det här, vi pratade ju solceller och du sa att det blir mer av det. Vi var också inne på grön stadsby. Mm. Och det föranleder mig till nästa fråga. Vad tror du, hur skulle du vilja att Växjö ser ut om, säg, 10-15 år? Ja, men där tar jag ju mycket utav den här grön stadsby som liksom utgångspunkt. Vi vill ju, vidareutveckla så man har kanske sina olika stadsområden som en liten ö där du har liksom allt du kan ha och behöva. Närheten till viss basservice, en vårdcentral, en busshållplats och så här. Att man också, och sen såklart man är länkad med övriga staden och kommunen i sig. Att vi bygger i trä, att vi fortsätter vara duktiga på träbyggande precis som vi har varit i Växjö och byggt fint nere vid Trummen. Att det sprider sig vidare och faktiskt är standarden för oss att bygga i trä. Och sen har vi ju mer delar utav att kunna vara självproducerande i vissa delar. Att vara det på energi till exempel i den här gröna stadsbyn. Okay. Du måste ha den här krisberedskapstanken.
med sig egentligen överallt i hela kommunen och i de delarna som vi som kommun ansvarar för? Den frågan har man ju mycket satt åt sidan. Och inte minst har ju pandemin och kriget i Ukraina visat tydligt att vi krisberedskapen behöver vi verkligen vara tydliga med och satsa vidare på. Och det kommer att kosta pengar. Ja, och det är intressant, för det är klart att det kommer påverka. Men tror du det, nu är det val, och precis som du säger, vi har haft en pandemi med, där det finns mycket politiskt efterspel. Vi har kriget, NATO-frågan, kärnkraften. Mm. Alltså det finns rätt mycket tydliga frågor liksom att sätta an på. Ja, absolut. Finns det en risk att de, eller kommer de vara avgörande, tror du? Nu pratar ju riks nästan, men... Mm. Jo, men det är ju därför Centerpartiet pratar om den breda mitten, att vi behöver samla oss tydligt. Vi har ju ett x antal olika rejäla utmaningar framåt där vi behöver vara en samlad kraft som pekar ut en gemensam riktning. För det fungerar inte att ha en energipolitik. Så har man ena regeringen ena dagen och sen kanske man har ena regeringen en annan dag. Mm. Och sen har de helt skilt olika politik. Utan vissa sådana här kärnfrågor så behöver vi samla ihop oss och verkligen ta ett avstamp och bygga Sverige vidare. För det här skyttegravskriget som det nu blir, och allt blir tydligare om man slänger in misstroende hit och misstroende dit. Det gynnar inte landet. Politisk oreda, det skapar bara stagnation. Företag behöver en tydlig kraft, långsiktighet och stabilitet. Mm. Och det behöver vi som medborgare också. Och ingen pajkastning. Nej. Nej, det är bra. Men du, vad bra, fick vi svar på den. Ska vi, tiden springer iväg. Mm. Ska vi skicka med någon mer punkt här? Ja, vill... men vi har ju pratat om grönsatsby. Det vill jag ju betrakta som en av de här punkterna. Ju. Och den tycker jag är tydlig. Den har vi pratat om, och man förstår den. Mm. Har vi någon mer? Vi ska ha två. Ja, sen har vi landsbygden. Ju. Det är ju en signum för Centerpartiet och en viktig fråga. Det är ju fortfarande så att man betalar lika mycket skatt om man bor i stan som man bor på landsbygden. Mm. Lite olika förutsättningar, väldigt olika service i sin närhet. Mm. Vi vill ju exempelvis att man börjar bygga ut bättre med laddinfrastruktur runt om i hela kommunen för att alla ska kunna vara med i omställningen. Men på landsbygden så kanske man, då kan man inte klara sig utan bil i de många ställena. Vi kan inte ha buss överallt. Utan då behöver man kunna köra bilen, gärna då med en elbil eller biogasbil eller vad det nu kan vara för någonting. Medan man kanske i stan då är lite mer restriktiv och kan ta den där kollektivtrafiken, bussen eller gå. Ja. Men hur är det man? Vi har varit inne lite på de andra också, för jag tänker med landsbygden, och ofta kanske man har köpt ett hus en bit iväg för att det var lite billigare. Men sen ska man köpa en elbil som är avsevärt mycket dyrare än kanske en äldre bensinare exempelvis. Mm. Hur ska man hitta den balansen? Det blir... Balansen är ju att har du din bensinare och den fungerar alldeles utmärkt, så går det att konvertera till en biogasbil. Ah, så det, och det är inte så dyrt. Och det finns sådana här så kallat grönt avdrag som gör att man kan ställa om sin bensinare till en biogasbil. Mm-hmm. Så man ska ju nyttja förutsättningar med den bilflottan som vi har idag. Sen så finns det kanske de som är lite mer då resursstärka och klarar av att köpa den där elbilen i ett första skede. Och så småningom så kommer vi ha en bra andrahandsmarknad också på elbilar, så vi kan få en bättre spridning på den. Men det finns ju många olika steg på vägen innan vi blir 100% elbilsflotta. Ja, kan man tanka biogas vad som helst? Eller? Ja, vi har ju ett par ställen nu runt om i Växjö, och fler kommer att växa fram. Ju. Ja. Där kanske vi som kommun också behöver vara med och vara delaktiga för att få igång ännu mer utbyggnad. Vi har ju liksom uppåt Lammhult, där finns ingen biogasmack, eller neråt Ingelsta i söder. Så det är jag inte främmande mot att vara en del av en sån utveckling. Ska jag sätta en femte också? Men du har en väska här. Ja. Och bara för att den är packad full med saker. Mm. Och jag tänker bara för att hitta något ämne i den, något du brinner för och vill prata om, så tittar vi vad som finns i. Mm. Jag vet knappt själv. Mm. Men... Det ska vara mycket saker. En tjusig väska. Ja, det är det ju. Mm. Det finns en spänning. Men om du kikar här, är det något bara du skulle vilja direkt... Vi kan hålla upp här lite. Det här har vi ju varit inne på. Ja, bilen, ja. Bilen har vi pratat om. Du, en vinkork. Har inte ni varit för...
gårdsförsäljning. Vi är för gårdsförsäljning. Vi hoppas ju verkligen. Nu fanns det en utredning på riksdagens bord som visar att det går att få igenom gårdsförsäljning men ändå har Systembolaget kvar ju. Ja, men vi kan väl ta tåget då? Tåget har vi. Ja. Höghastighetsbanan. Den är ju liksom ifrågasatt och så här. Centerpartiet är ju måna om att vi ska kunna färda oss och liksom se det ur ett brett perspektiv. Det handlar inte bara om att få flytta sig mellan Malmö och Stockholm eller Växjö och Stockholm. Utan det handlar om att kunna ta tåget från Växjö och ner mot Paris och liknande också. Ju. Ja. Att man bygger ihop Europa även tågledes. Men vi vill ju se till så att tågstoppet hamnar i Växjö. Just nu så i den förslag som finns på Trafikverket så går det ju vid Ljungby upp mot Värnamo. Så då hela sydöstra Sverige får ju ingen del av den här tågrälsen. Nej. Men hamnar den någonstans mellan Växjö och Alvesta så möts den betydligt bättre av liksom spåren mot Kalmar, mot Blekinge som kan nyttja tågresandet betydligt bättre. Mm. Och sydöstra Sverige drabbas inte lika hårt av att man inte får de här infrastruktursatsningarna. Och vi säger ju att vi vill införa en så kallad kommunal lobbyorganisation med Kalmar, Karlskrona och säkert liggande andra kommuner i sydöstra Sverige för att ska vara bättre på att lobba emot staten, lobba mot Stockholm och få hit mer statliga finansierade satsningar på exempelvis infrastrukturen men också utlokalisering av statliga myndigheter och så. Ja, och nu är det rätt långt bort, eller? För som du säger, för det var ju någon... från början var Växjö med, och sen försvann det bort. Nej, det har faktiskt inte... Hela tiden har det varit den dragningen riktning, av sträckan. Ja. Men vi från Växjö kommuns sida vill ju dra hit den. Mm. Så jag vill ju bråka lite då med den dragningen mot Värnamo. Jag tycker att den kan gå via Växjö upp till Jönköping. Ja, men där kanske inte tycker samma riktigt som min partiledare. Nej, just det. Henne var också. Ja, men du bra. Mm. Har vi någon femte punkt? Ja, men den femte är väl den psykiska ohälsan. Ja. Och liksom mäns våld mot kvinnor och de frågorna. Tungt ämne, men ack så viktigt. Mm. Annie Lööf lyfter ju upp det som en av sina absolut främsta frågor i den här valrörelsen. Att vi behöver ta tag i detta. Det är inte okej att en man slår en kvinna och det är alldeles för mycket överrepresentation. Det är fruktansvärt det våldet som sker i hemmen. Mm. Under pandemin kom ju det lavinartade siffror på våldet. Det här behöver vi bryta. Vi behöver se till så att kvinnorna får stanna kvar i hemmen medan det är mannen som får flytta, den som slår som får flytta. Så de frågorna har Annie väldigt tydligt synliggjort och kommer fortsätta kämpa för att vara en tydlig kraft. Men det gäller även den psykiska ohälsan bland unga och framförallt bland de unga flickorna. Där behöver vi se över både liksom hur fungerar skolan, ger vi en för stor börda på eleverna? Är det därifrån bekymren kommer? Hur kan vi underlätta? Jag pratade lite om rörelse i skolan. Det fanns ju på nyheterna bara för i förra veckan. Visar man på effekter att det är med och kan lindra psykisk ohälsa om man har rörelse i sin vardag. Och då behöver vi kanske steppa upp och bidra till mer rörelse, även högre upp i åldrarna. Jag tänker på det första du sa, exemplet från Annie Lööf, att mannen får flytta istället och sådär. Problemet har redan skett då. Vad finns det för, vad kan man göra för att förebygga det där? Ja, det finns mycket att förebygga, men där kan man faktiskt gå ner väldigt tidigt i åldrarna. Redan i förskolan, i skolan, ser man små pojkar som faktiskt slår på tjejer. Att redan där bryta mönster, att komma in och prata värderingar och att bygga verkligen underifrån. Det är viktiga verktyg. Sen gäller det att även på arbetsplatser kunna diskutera vad är det som är okej och få in folk på rätt bana. Men sen är det ju konstatera när det tyvärr har kommit för långt i vissa lägen med att en man slår en kvinna. Ja, då så behöver det bli tydliga konsekvenser. Att man verkligen steppar upp och ser till så att brotten beivras. Men också att det blir faktiskt så att kvinnan får ett visst skydd genom att man kan bo kvar och känna att man kan anmäla sin man om han slår henne eller liknande. Mm. Så det är en viktig ekonomisk fråga också. Du Andreas, klockan springer iväg. Vi har avhandlat mycket, högt och lågt.
Och femman, jag tror den kommer synas här någonstans. Vi har jobb och företagandet, vi har välfärden, gröna stadsbyn, landsbygden och den psykiska ohälsan. Ja. Känns det som en bra sammanfattning? Absolut, det är en bra sammanfattning. Fint. Mm. Vi har en sak till vi ska göra som jag lite med skakande hand går vidare till, eftersom jag vet ju med din bakgrund, idrottslärare, nitisk på regler säkert då och ett bollsinne av rang. Nej, jag är ju friidrottare, jag är inte ingen bollfantast riktigt så vi får väl se här. Vi får se. Jag har väl mest att förlora helt enkelt. Exakt. Mm. Du, vi ser hur det går. Ja. Nu kör vi. Ja. Första till fem, okej. Okay. Absolut. Andreas Olsson, Centerpartiet, läger Södern. Oj, titta! Ja. Du vill ha den så. Titta, 1-1 va? Ja, gäller ju. Och din serv. Man är ju tävlingsmänniska. Ja, jag märker det. Jag direkt tänder till. Kan man se det i politiken också, eller? Ja, men absolut. Jag försöker få fokusera och leverera. Ja. Så är det ju. Och nu ligger du under. Ja, du störde mig. Ja. Nej! Nu hittar han mina svagheter, tror jag. Mm. Och han byter boll. Så? Du gjorde det ju. Nej. Det är psykningar. Men det är 2-2, eller? Vad har vi? Är det någon som håller reda på bakom kameran? 2-2. Aha! Oh, jäklar! 3, vad har vi? 3-2 till mig, eller? Det stämmer. Oj, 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 oj. Är det vad man kallar kantboll, Andreas? Ja, men det var det väl. Ja, det var väl otroligt fin. Då ska jag be om ursäkt då. Ja, men den får du ta poäng för, va? Ja. Aj. Då har du matchboll, va? Ja, härligt. Och det är din serv, eller? Ja, tycker jag. Ja, det även om det inte är vatten, det har du tagit än. Absolut. Ja, så fusk är tillåtet. I val och allt så finns det väl inga regler. Ja, ah, titta. Han avslutar storstilat med en smash där. Ja, men det är väl lite roligt att få vinna. Ja, det är det väl. Och annat kunde vi inte med idrottslärare och Centerpartiet att vinna den. Nej, men jag vill ju vinna både valet och denna matchen. Ja. Exakt. Det är viktigast. En är klar. Får vi se hur det går nästa. Ja. Vi tackar för idag. Andreas Olsson har medverkat och pratat med oss. Och vi är snart tillbaka med ett nytt avsnitt. Vi ses snart.